Och vad kör du? Är det hårdrock eller? Nej. Vad kör du för något? Alltså lite blandat med så här pop och så. Lite pop. Lite pop och lite gött och sådär. Ja, vad härligt. Och det tror jag du gör med den äran också. Jag såg titta lite på mobilen här så att jag inte sätter igång dig för tidigt. Men, ja, det var liksom det jag hade att säga. Glöm inte att rösta. Vi har lite tittare via internet också. Och det tycker jag är gött att vi har. Så stanna med oss och sprid det, ni som tittar på nätet. Kan ni inte sprida det lite i era sociala medier och sådär? Att klicka in er på det här, för det här kommer bli en härlig dag känner jag. Vad tror du? Ja, det kommer bli bra. Jag är rätt säker på det. Hörrni, välkomna på scenen. Ines! Yeah.
och hoppas ni gillar det.